På Gotland har 300 dött efter att ha smittats med leptospiros. Men vad är egentligen leptospiros? Ja, det är en bakterie som finns spridd över hela världen, men sjukdomsfall har varit väldigt ovanliga här uppe, här på norra breddgrader. Men den är väldigt vanlig i tropikerna och på varmare ställen i världen. Och råttorna liksom är bärare av den här bakterien, men de blir inte sjuka själva. Och där. Men den variant som vi har sett på hundarna här har orsakat allvarlig sjukdom. Alltså de får blödningar och de får skador i lever och njurar som inte har gått att häva. Och det är en bakterie som man kan behandla med antibiotika, men ibland så blir skadorna på organen så kraftiga att de inte klarar sig. Senaste åren har det dykt upp allt fler fall i södra Sverige och hos oss. 2019 hade vi liksom de första anhopningen av fall då. Och innan dess har vi sett det väldigt sällan. Det är de här milda fuktiga höstar som gör att bakterien trivs och ligger kvar. Den vill ha fukt och den vill ha relativ värme. Det är svårt att hindra dem kanske från att dricka i stillastående vattendrag när man är ute i skogen. Men det är ju framförallt, det är ju en hög risk liksom, när de dricker i vattenpölar där det kan ha funnits, där det kan ha gått råttor. Vi kommer nog att börja rekommendera att man börjar vaccinera hundar årligen mot leptospira om man bor i södra delarna av Sverige, Öland, Gotland och Skåne, västkusten, det är där det har varit flest fall. Ja, alltså fortsätter det vara så här milda höstar så finns ju risken att det kommer att vara kvar.